Den här filmen handlar om ordet som kan fungera som bisatsinledare, som pronomen och som preposition. Och som ni har hört så har jag redan sagt ordet som ganska många gånger. Som kan fungera här som ett relativt pronomen och en bisatsinledare. Relativa pronomen, det är pronomen som syftar tillbaka på något i satsen innan. Vi kan ta det här exemplet. Jag har en lärare som talar 7 språk. Då har vi en huvudsats här. Jag har en lärare. Och sen har vi en bisats som börjar med som. Men då har vi ju inget subjekt här där vi normalt brukar ha subjekt. Och det beror på att som är ett relativt pronomen som syftar tillbaka på en lärare. Som fungerar som subjekt när det är samma som huvudsatsens objekt. Det är ju en lärare som talar 7 språk. Som är alltså ett relativt pronomen och en bisatsinledare i de här exemplen. Hon hade 4 syskon som var äldre än henne. Det finns alltid någon som inte är nöjd. Jag har en granne som alltid vill prata. Och jag missade bussen som gick 9:30. Som syftar alltså tillbaka på objektet i huvudsatsen innan. Testa själv, hur blir det här som satser? Jag har köpt ett litet hus. Det ligger vid havet. Jag har köpt ett litet hus som ligger vid havet. I det huset bor en familj. De har många barn. I det huset bor en familj som har många barn. Vi ser i de här exemplen att här är det ett litet hus som skulle vara subjekt här. Som ligger vid havet. Här är det en familj som har många barn. Jag har en vän. Han kan inte läsa. Jag har en vän som inte kan läsa. Och här ser ni också att det är en bisats eftersom inte byter plats och hamnar före verben i bisatsen. Så det är en bisatsordföljd. Inte före verb, alltså satsad verb, före verb. Jag har en lärare som talar 7 språk. Och jag har en lärare som jag tror talar 7 språk. Som vi ser här så kan en somsats ha en vanlig bisatsordföljd med ett subjekt här. Varför är det så och när är det så? Jo, här har vi ju i det första exemplet att det här är huvudsatsens objekt, är nästa sats subjekt och då blir det som i det här exemplet att som betyder en lärare. I det andra exemplet. Jag har en lärare. Jag tror att hon talar 7 språk. Så ser vi att den här satsens objekt är inte den här satsens objekt. Det är en annan person eller en annan sak. Och då måste vi skriva och säga subjektet i bisatsen här
i den här som-bisatsen. Vi ska testa det här nu. Ska vi ha, är det ett nytt subjekt eller är det som? Hur blir det i de här exemplen? Jag ska hälsa på min brorson. Han bor i New York. Jag ska hälsa på min brorson som bor i New York. Här är objektet samma som subjektet. Då blir det så här. Nu var jag lite snabb här, men det finns en cykel i garaget. Du kan låna den. Det finns en cykel i garaget som du kan låna. Här ser vi en cykel i garaget. Är den här satsens objekt. Och här har vi ett nytt subjekt. En cykel i garaget är ju inte samma som du. Det finns en cykel i garaget som du kan låna. Och sista exemplet. Jag har en god vän. Hon kan hjälpa mig. Jag har en god vän som kan hjälpa mig. Här är en god vän. Samma som subjektet hon. Och då blir det som kan hjälpa mig. Det är alltså i det här exemplet här i mitten när den här satsens objekt inte är samma som nästa subjekt som vi måste skriva subjektet eftersom det är ett annat subjekt. Mer exempel med som. Här har vi lite andra exempel när vi använder som. Min bror arbetar som tandläkare. Och här kan vi ju se att som fungerar mer som en preposition. Det här är ju inte en sats. Vi har också liknelser. Hon är lika lång som mig. Eller lika kort som mig. Använder vi när vi jämför. Och någonting är samma. Eller inte samma. Det här kan också vara en satsförkortning. För man kan också säga hon är lika lång som jag. Och då tänker man hon är lika lång som jag är. Så det är rätt att säga både hon är lika lång som mig eller hon är lika lång som jag. Han var hungrig som en arg. Som en varg. Så det här använder vi ofta i liknelser. Eller rättare sagt, vi använder det alltid i liknelser. Hungrig som en varg. Stor som ett hus. Stark som en björn. Kall som is. Och här, jag har alltid sett dig som min bästa vän. Eller han är som en bror för mig. Här är också liknelser. Sen kan det vara så att ordet som syftar inte bara på till exempel objektet i satsen innan utan faktiskt en hel sats. Här har vi ett exempel. Jag bodde 3 år i Dubai. Som du vet. Och här syftas som på hela satsen här. Jag bodde 3 år i Dubai. Här har vi samma sak fast som kommer först. Som jag trodde kom han för sent till lektionen. Eller det gick inte på så bra. Det gick inte så bra som jag hade hoppats. Så som kan syfta på delar av en sats eller en hel sats. Sen har vi lite extra här. Man kan ibland lägga en somsats mitt i en annan sats. Så att det bryter mot ordföljdsreglerna. Här har vi huvudsatsen min bror
ringde mig igår. Och så har vi slängt in, vi har brutit in en somsats här på plats två i huvudsatsen på helt fel plats. Min bror som bor i New York ringde mig igår. Eller här. Vi kan inte äta pizza varje dag. Vi kan inte, som du vill, äta pizza varje dag. Jag orkar inte göra allt arbete hemma. Jag orkar inte, som du vet, göra allt arbete hemma. Ibland använder vi som tillsammans med vad och det. Vad som och det som. Kan du berätta vad som irriterar dig? Jag vet inte vad som blir bäst. Vad är det som händer? Det som irriterar mig är att han är så snål. Gör det som du tror blir bäst. Sen har vi också andra relativa pronomen som vi använder lite på samma sätt som ordet som. Till exempel vilken, vilket och vilka. Det är lördag imorgon. Vilket känns väldigt skönt. Han kom alltid för sent. Vilket gjorde mig irriterad. Jag har två kollegor. Vilka alltid bråkar. Här skulle man ju faktiskt kunna byta ut det till som. Jag har två kollegor som alltid bråkar. Här kan vi inte byta ut det, utan här måste det vara vilket. Det här är ju samma ord, men det här är till plural, det här är till ett och det här är till en. Till exempel, jag har en kollega vilken alltid kommer för sent, till exempel. Fast där skulle nog som kännas bättre. Så att de här använder vi då på samma sätt. Och då är det också en bisats här. Så en sammanfattning. Som är en bisatsinledare, en konjunktion. Jag har köpt en ny bil. Som jag är mycket nöjd med. Här är en vanlig bisats för ett nytt subjekt här. Eftersom objektet är en bil och det är inte samma som jag här. Det kan också vara en bisatsinledare som kan vara subjekt, alltså ett relativt pronomen. Jag har köpt en bil som är bra. Här är ju som syftar tillbaka på objektet här. Och vi har inget nytt subjekt. Det kan också vara en preposition. Du är lika bra som mig eller som jag. Men det ska ju vara mig om det ska vara en preposition. Du är lika bra som mig. Nu hoppas jag att du har lite bättre koll på ordet